Mattias Kron heter jag och kommer ifrån Lund. Och där läser jag den spännande utbildningen teknisk nanovetenskap. Mat, det är något som är väldigt roligt och spännande. Men med våra matval så kommer också ett stort ansvar. Därför har jag med en rad andra tagit fram två stycken tjänster. Den ena tjänsten heter Klimatguiden och är en smartphone-applikation. Där man direkt i butiken kan få information om sånt här krångligt som klimatpåverkan och säsongsinformation och etc. Så man helt enkelt kan skapa sin egna gröna matkasse. Andra projektet är en recepttjänst vid namn Cook & Smile. Där vi använder vedertagen forskning för att göra enkelt att göra just bra och prisvärda matval. Med stipendiet så kommer jag få möjlighet att arbeta vidare med de här två projekten. Men framför allt se till så att varje konsument känner till dem och kan göra bra och smarta matval helt enkelt. Jag heter Linn. Det här är Karin, min kurskamrat. Vi läser tillsammans på lantmästarprogrammet vid Alnarp. Linn och jag håller på med ett projekt där vi kollar på drankutfodring till slaktsvin. Drank är ett restprodukt från spritframställning. Och i vårt projekt så kollar vi på hur det påverkar djuren när man blandar in det. Vi har tre olika steg med olika mycket inblandning och ser hur det påverkar hälsa, tillväxt och renlighet hos djuren. Tack vare det här stipendiet från Livsmedelsakademin så kommer vi att göra en studieresa till USA. I USA är det mycket vanligare att fodra med drank jämfört med Sverige. Och det skiljer sig även väldigt mycket i produktion och djurhållning. Jag heter Johanna. Det här är Johan. Och vi studerar på gastronomiprogrammet på Kristianstad högskola. Vårt projekt går ut på att brygga 100% svensk öl. Den här ölen kommer att bestå av skånsk odlad humle och skånsk odlad malt. I projektet kommer vi även göra lite kemiska analyser på humlen där vi kollar olika syror och aromatiska ämnen. Utan stipendiet från Livsmedelsakademin hade vårt projekt inte varit möjligt. Då vi behöver pengar till material och råvaror. Vi ska åka på en resa upp till Dalarna för att kolla på bryggerimässa. Och vi ska åka ner till Tyskland och kolla Europas bryggeri Mecca i Bamberg för att få inspiration till att göra en 100% svensk god öl.